grejer sen när hon kommer fram. Så att hon har hittat att jag har... Det är de där köra. Skrik! Skrik! Kör! Lite åt vänster! Nej. Höger! Nej men... Det var, ja, men jag ställde mig på... Så, nu kan de börja igen. Skit! Kör! Så nu börjar hon bara. Inte så mycket åt höger. Jag har sagt in mig, eller?